Välkomna till presskonferensen efter Frölunda mot Färjestad i ett fullsatt Skandinavium. Matchen slutade 7-3 till Färjestad. Och vi hör vad tränarna säger. Vi börjar med dig, Thomas. Ja, mycket nöjd med prestationen. Ruggigt bra laginsats. Våra toppspelare slet ont och gjorde det mycket bra. Och de yngre förmågorna som inte är så etablerade gjorde vad de kunde och lite till. Så jag är väldigt nöjd överlag. Fick utdelning idag också. Lite retroaktiv kanske. Tomkins grym i kassen och Lennström hade väl 5 poäng till slut, tror jag. Så att många gjorde en väldigt bra match, så att väldigt glad att vinna på en svår arena att vinna i, så att vi tar med oss 3 poäng och åker hem. Frågor? Nej, då går vi över till dig, Roger. Uppdukat till fest, tycker jag. Jag vet inte hur jag ska beskriva det här riktigt. Det är nog ungefär som när Johan Rylander gick i gymnasiet och skulle gå på gymnasiedisk och laddade för det hela veckan, men fick tag i några varma folköl, drack dem alldeles för snabbt och började må dåligt och inte kom in på festen. Någonstans där tycker jag det här hamnar för oss. Tyvärr. Aldrig hänt. Tyvärr. Uppdukat till fest. All min kontakt med våra fans, så får jag höra en sak. Vinn gärna om ni vill SM-guld och sådär, men se till att vinna 4 matcher, och det är de mot Färjestad. Grymt imponerat att de står kvar och sjunger i slutet när vi ser ut som vi gör. Jag ger dem all cred. Pratade om det här i morse på engelska, trodde jag. Jag trodde alla förstod, men det verkar bara vara en sloven som förstod det fullt ut. Jag tycker Jan Morsak är fullständigt lysande där ute idag. Vinner närkampen, se till att det händer med puck. Sen är det fullkomligt rättvist och logiskt att Färjestad vinner den här matchen. Och på ett sätt så är jag glad för det. Det kan låta konstigt, men jag tror på hårt jobb. Och jag tror att det är laget som vinner flest närkamper ofta ska vinna en hockeymatch. Hockey är både ett spel och en kampsport. Och idag vinner Färjestad otroligt mycket närkampen mot Frölunda. Och det är det jag funderar på som gör mig oerhört besviken med den här matchen. Att jag tycker vi ser tveksamma ut, mjuka ut, och det här hårda, härliga laget jag hade uppe i Skellefteå ser helt annorlunda ut idag. Och det kan ju vara cred till er, Thomas, att ni gör en bra match och får oss att se dåliga ut. Så att all cred till er. Det enda som är positivt tycker jag idag är att Simor tydligen hade sändningsavbrott, så att fler Frölunda fans slapp se skit. Frågor? Gav du de ljumma folk öl då i pausen eftersom de såg ut som de gjorde? Och kunde du ha gjort något annat som coach? Bytt målvakt vid 3-4 målet? Det är det jag ska ägna helgen åt att fundera ut. Jag ställer mig alltid framför spegeln själv. Det vet du, Johan, att det är grymt självkritisk. Och när ett lag ser ut så här, så dränerat på energi, det är tufft för mig, måste jag säga. Sen är det tufft att spela på hemmaplan och hamna i underläge gång på gång och släppa in sådana här billiga mål. Så vi måste också förstå att det är mentalt tufft för killarna att spela den här matchen. Det blir lätt när man ligger i underläge att man tänker på offensiven, tänker på att göra nästa mål, och man har inte tålamod att spela färdigt försvarsspel och närkamper. Så att, det har vi sett många matcher genom åren som har blivit så här. Men det är ingen ursäkt. Vi måste göra ett bättre jobb. Matchstraffet som Rosseli tar när matchen är förlorad redan. Ja, jag tycker att han tappar huvudet totalt. Jag ska prata med. Jag tycker inte det är någonting. Fan, kliv upp tidigare. Jag tycker inte om det. Jag tycker vi ska kunna spela hårt men rent. Han är frustrerad och han gör en dålig grej. Så att, vi får ta ett snack med honom också. Du säger billiga mål. Tänker du på försvarsarbetet i som helhet eller så? Inte att Lasse borde tagit några puckar? Ja, alltså, jag tycker målvakten är alltid en del av ett försvarsspel. Så att, idag tycker jag vi strider inte framför honom på det sätt jag är van vid. Vi släpper till och med mål i 5-3. Och det, även om det är Lennström som jag känner mycket väl, kan göra sådana där idiotgrejer, och det irriterar mig. Men
Men jag tycker vi inte strider framför. Sista målet är ett exempel. Två sista målen här i tredje perioden är ju hemska. Där de får sätta ner klubbor i ytan och trycka in den. Så här har vi inte sett ut, så här ska vi inte se ut. Punkt slut. Hur mycket är ni specialstudierat Johansson att sätta puckarna högt på klockan sidan? Nej, det är inte jag som sköter det. Så i så fall hade målvaktscoachen gjort det bra scout. Nej, men... Vi fick ju bra utdelning idag såklart, och vi behövde väl det också. Fick lite medstuds och marginalerna med oss tidigt i matchen. Så att vi är sjukt glada med tre poäng här, och det är svårt att vinna. Så att vi tar med oss det och åker hem och laddar batterierna. Vad tänker du när du ser sådana avslut? För det är liksom inte, det är inga dåliga avslut. Det är så här mycket under ribban för det. Ja, på något sätt är det väl det som krävs också för att göra mål nu för tiden. Matt räddade väl dem idag, men som sagt, det är många bra målvakter och svårt att göra mål i SHL. Så att vi behöver ha leverans från våra toppspelare, och det fick vi idag. Så att vi är glada för det. Thomas, ni hade Idzell som ytterforward idag. Är det något framöver eller var det tillfälligt? Det var förhoppningsvis tillfälligt. Vi hade våra anledningar som vi håller oss för oss själva.